Tjena! Snälla du, säg att du är en artist. Ja, det tycker jag. Som bara kommer blåsa oss av stolen. Jag hoppas det. Vad heter du? Johanna Svensson heter jag. Jag är 18 år och kommer från Trollhättan. Okej. Vad ska du sjunga för oss? River Deep Mountain High med Tina Turner. Ja. Yes. Känner du dig redo? Ja, kör mig igång. Okej. When I was a little girl, I had a rag doll, the only doll I ever owned. Now I love you just the way I love the rag doll, but only now my love has grown. And it gets stronger in every way. Johanna! Det var inte artisten vi letade efter som vi såg här och nu. Okej. Okay. Nej. Alltså det blir, det är verkligen, det vill skjuta dig i båda fötterna och för de flesta att sjunga Tina Turner. Men Johanna, förutom sångrösten behövs också det där lilla extra och star quality, och det ser inte vi här idag. Okej? Okay? Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Hej.